Under hösten 2021 kommer vi ge oss ut på en jätteintressant resa. Jag tänkte ge dig en liten förhandstitt redan nu. Under det senaste året har vi jobbat jättehårt med att utveckla vår egen produkt. Ja, men precis. Inte en produkt från någon annan, utan en produkt från oss själva. Med våra tankar och våra idéer och vår erfarenhet av hårdvara samlade i en box. Vi presenterar en sensor som heter Accurate och den kommer i två varianter. Den här som är strömmatad och den här varianten som är lite tjockare och som går på batteri. Och den här sensorn, den kan mäta en rad olika saker. Dels kan den fungera i de industriella miljöerna och mäta 4-20 mA strömslingor. Den kan mäta digitala ingångar och styrare, alltså den typen av signaler som man är van vid i den industriella miljön. Men den kan dessutom användas av sensorer inbyggda i själva enheten som kan mäta acceleration, den kan mäta vibration, den kan mäta luftfuktighet, luftkvalitet, koldioxid till exempel, även temperatur, både internt och externt. Så det här är en sensor som innehåller en väldig massa funktioner, allt samlat i den lilla kompakta burken. Och jo, för att göra det enkelt för dig så har vi också valt att låta den här ansluta sig via mobilnäten direkt. Så oavsett om du kopplar upp en eller 10 i byggnaden så kopplar man upp sig via mobilnäten direkt med teknik som tillhör 5G-standarden och alltså är ett framtidssäkert sätt. De här sensorerna, de kan användas till en rad olika saker. Vi kan använda dem för att mäta nivåer i tankar som står ute i skogen i flera år. Vi kan mäta vibrationer på maskiner. Vi kan mäta olika typer av trycknivåer, temperaturer i kylar och frysar och så vidare. Dessutom så är produkten väldigt smart. Vi har gjort så att den inte ska behöva ligga uppkopplad utan kunna spara batteri och ta beslut själv under en lång tid. Status för Accurate är att vi precis har tryckt på knappen för att börja producera. Vi har också produkter ur en förserie redan tillgängliga för dig som vill testa på vad den här produkten kan göra. Och om du vill komma i kontakt med oss för att testa och se vad det här kan vara för någonting så ringer du på kundtjänst 08 659 4300. Ha en fin dag. Tack och hej. Och jo, en sak till. Vi vill ju jättegärna supporta den svenska elektronikindustrin och därför så har vi utvecklat och tillverkat den här produkten i Sverige. Så det här kommer att bli en nästan alltigenom svensk produkt. Hoppas du vill hänga med på den här resan. Ha det bra!